vi har haft en fantastisk segling runt körn idag. Det har blåst bra och det har gått riktigt fort med jänacken. Så det har varit glädjetjut ombord utanför Kyrkesund och västsidan körn. Och jag tror aldrig jag har seglat så fort runt körn. Någonstans runt 3:10 tog det för oss att ta oss runt hela vägen. Så att det var ett riktigt fartfyllt och kul kör runt i år. Ja. Vad hände i Kyrkesund då? Vi tvekade lite på om vi kunde gå så platt med våran jännacker. Och när vi fick lite pendling så sa vi det att vi tar det säkra för det osäkra. Så vi tog ner jännacken där för att inte gå in i något trubbel. Det är ändå 55 fot som kommer i 12 knop och skulle man få ett kast där inne så kan vad som helst hända. Så vi valde att ta det lite försiktigt. Men ni hade Hyundai för er i Kyrkesund eller? Ja. När kryssen upphörde i Hakefjorden och de kunde få slacka lite på skoten och dra iväg, så är det klart då är det svårt för oss som är nästan hälften så långa att hänga med i det tempot. Sen tjänade vi in i och för sig när deras spinnaker gick sönder. Men det räckte inte, utan de var för oss i Kyrkesund i år. Okej. Vad tror du om chansen på totalseger då? Det tror jag nog inte vi har faktiskt. Det skulle förvåna mig oerhört. Men det är som sagt jättesvårt för oss att veta hur det har varit, vilka förhållanden man har haft bakom. Men har de seglat i samma vindar och samma vindriktningar så tror jag inte att vi har så stor chans på totalen. Men det är roligt att vara först runt. Arkonan och Bengt Falkenberg kommer ju här nu. Kollberg lär ligga bra till. Ja, det är de killarna som brukar vara uppe i toppen. Grattis till en bra segling. Tack så jättemycket. Det är ju härligt när man får boda liksom mitt under tävling. Det vittnar om en väldigt ödmjuk och fin inställning till livet och seglingen som konst, eller hur? Jo, jag tycker det också. Vi ska inte göra någon dramatik av detta, utan det är ju en riktig familjesegling. Trevligt är det. Men du är en gammal världsmästare. Gammal. Men alltså, går de där tävlingstakterna någonsin riktigt ur? Nej, viljan finns kvar, men kompetensen brister lite grann. Han är inte riktigt lika snabb och definitivt inte lika stark. Men sen har vi ett material som inte heller är riktigt lika starkt. Och vi gör lite trasigt där och tappade spinnacken i havet och sådär. Ja, det har ju blåst lite. Alltså, inte överdrivet mycket, men tillräckligt mycket för att skapa incidenter, har jag förstått. Vad har du sett längs banan? Vi hade väl en ganska dramatisk såg. Vi tror att det var en maxi-skjortskiva som gjorde en broach, som det heter, med spinnaker och allt. Och låg på sidan i vattnet och i full fart drev rakt in i ön. Alldeles vid klädesalen, mitt i publikhavet faktiskt då. Men ingen skadades fick vi reda på och det var ju skönt då. Båten blev väl illa åtgången naturligtvis. Själva tappade vi som sagt spinnaken, eller tappade spinnaken. Vi gjorde också en broach, men då var det ingen ö i vägen, så att vi fick rappa hjulfall och gajrar och skot och allting sådär. Så därför sitter vi här nu i lugn och ro och sidan och lite försegel bara. Det är rätt trevligt. Ja, men det är jättetrevligt och det är ju faktiskt så att väldigt få använder sina spinnackar idag. Och det tycker jag är så hårt blåsigt inte, utan det ska man göra, speciellt nu. Ja, det är lite konstigt egentligen. Det känns som vinden har mattat. Så å andra sidan så var det här regnvädret, det omtalade regnvädret, var inte så märkvärdigt. Nej, jag hörde nog att det skulle komma ikväll. Så tittar vi bakåt så ser det så ut. Kan vara. Du, vad är det för nummer på gubbarna runt 928 och vad har ni för nummer? Vi har 925, så den seglar i samma klass som oss faktiskt. Jag tror att den har samma lysfall som vi, så ja. Vi är jämnbördiga, ska all vara det för sagt då. Men har ni koll på liksom, om det går bra för er? Nej, det går inte särskilt bra för oss då. Det är ju tre drakar med och vi har en bakom oss. Okay. Och det är lite roligt. I alla fall en båt. Det kanske har den snyggaste. Det var 60-årsjubileum på båten, eller vad är det? Så är det faktiskt. Den byggdes 1948 i Stavanger i Norge. Vi fick applåder från en norsk båt här alldeles nyss. Och seglades första gången, tror jag, alltså 1949. Så det är 60 år, det är rätt häftigt. Skitfräckt. Det är ungefär som jag. Ja, båten är lika vacker som du.
Jo, här är jag med min sambos dotter. Hon var med också i originalbesättningen förra året då vi började segla. Ja, du började omkör runt karriären. Så är det, så är det. Carolina Averius, väldigt duktig, kraftigt tag i ledarna. Alltså, ja, den du står för styrkan alltså. Ja, kan man säga. Är det så att Jerry står för tänket och du står för kraften? Ja. Jag tror att Daniel står nog mer för kraft än vad jag gör. Är det Daniel här också? Alltså? Ja, Daniel Nilsson är en kompis till Caroline som också är med från originalbesättningen från förra året. Så. Det är originalbesättningen är ett år gammal. Ja, ja. Ja, original är en original. Ja, men det blir väl kul det. Jättekul det. Jättekul det. Det är så här att vi gör inte det då, men hade vi kommit först så hade vi nog gått. Jag har lite andra engagemang. Ja, så är det. Tack så mycket för din tid och för att jag fick komma ombord på er fina skuldra. Alltid välkommen. Kön runt 2009 är till ända. Ökat deltagande, varierande och krävande vindar gav en ovanligt dramatisk tävling med en, som så ofta, överraskande slutsegrare. Packa teglarna precis innan det börjar regna. Nu är det sista ordninggörandet nere i båten och strax är det bärs. Det är glada miner. Ja, mycket glada miner. Ja, det känns som topp 3 i klassen, men man vet aldrig. Man vet aldrig.